på er och välkomna. Ni minns liksom när jag gjorde så här fake fräknar med bruta sol. Det blev inte bra. Och nu är jag här med alltså lite liknande grejer. Att det kan gå riktigt illa. Men jag tycker typ att det är lite så här skräckblandad förtjusning. Ida sitter här förresten. Och vi har även Kila. Våran hund är lite typ som det där småsyskonet som alltid vill vara med de större. Är du det? Så nu är hon så nöjd att hon får vara med. Idag är det mina läppar vi ska experimentera med. Detta har liksom ingenting att göra typ med något komplex eller någonting. För jag har inga komplex. Utan detta är bara, alltså verkligen bara för skojs skull. För att jag stötte på den här produkten typ på, jag vet inte, Instagram eller någonting. Och jag kände bara att jag måste testa det här. För att det är så kul. Detta är då från Too Faced. Hör på namnet. Lip Injection Extreme. Instant and long term lip plumper. Jag har inte testat en lip plumper sen jag var typ, alltså, jag vet inte, många år sedan. Vad är en lip plumper? Alltså det är typ som ett läppglans, så lägger man på det. Jag vet inte, det är typ något starkt i som gör att läpparna typ svullnar upp. Använder folk det? Ja. Använder du det alltså? Nej, jag har ju aldrig använt det. Jag har testat det typ någon gång när jag var liten, men då var det så här. Det blev ingen skillnad. Det gjorde lite ont, men det blev ingen skillnad. För att det var en sån här billig grej, du vet. Men nu är jag lite nyfiken på att se liksom så här, funkar detta? Hur kul i så fall? Det roliga är det står så här: note, you may experience a slightly intense tingle that can last up to 5 to 10 minutes. Apply only within perimeter of lips. If applied on skin, a temporary redness may occur. If any discomfort is present, remove and discontinue use. Keep away from children. Det känns ju inte jättesafe. Och så står det så här: instantly sexy lips. Wow. Ja, 93% sa att läpparna såg mycket fylligare ut och mer plump. 97% säger att det blev resultat på en gång. 97% sa också att läpparna kändes så här återfuktade. Detta är liksom svaret på alla bönor liksom. Jag är i det här lite som, ja men återigen liksom så här medbrottsling. Nu liksom så här, vi är två i det här. Så går det här riktigt illa så är du ansvarig också. När jag sätter på det här på läpparna så ska hon dra igång en timer. Så att man ser lite såhär, ja, vad händer efter 5 minuter, 10 minuter. Hur länge ska den hålla? Jag vet faktiskt inte. Här har vi godbiten i alla fall. Det står faktiskt apply day and night to naturally and dramatically hydrate, nourish and increase lip volume. Så man ska ligga där såhär morgon och kväll. Och så efter en månad har man såhär stora läppar typ. Vad sjutton. No injections needed. Jag vet inte, såhär, det är väl bara att dra igång nästan. Ska vi ta fram timern då? Det känns ju inte safe. Nej, det gör ju inte det. Och så såhär, man måste ha det liksom på läpparna och inte såhär på huden, du vet. Här har vi timern. Du har ju en klick på typ handen. Nej. Jo, men se om det är, du börjar fräta eller något. Sant, ska vi göra det? Ja. Jag kan lägga lite på handen bara. Ja. Åh, det luktar svingott. Det luktar godis. Det luktar som en sån här läppglans man hade när man var liten typ. Eller någon sån här luktsudd. Okej, okay, nej men jag kör bara. Nu kör vi. Nu känner jag att det börjar lite. Men det är så här ingenting. Ja, men typ så då. Lägger lite på handen då. Mina läppar börjar bli lite röda. Mm. Men det är bara bra för jag har, alltså såhär, jag var ju inte bläst med läppfärg. Nej, men det är typ lite såhär, bara vänta nu liksom. Jag känner att, alltså det är en liten såhär tingle typ. Men alltså grejen till storyt är såhär lip injection extreme. Och det har inte blivit extreme för 5 år liksom. Du har haft på det 2 minuter. Åh, hallå, det känns typ såhär som när man har ätit, jag tror det är typ när man har ätit popcorn, att det är mycket salt typ. Att läpparna blir typ lite såhär, att de är typ lite såhär, inte, men typ att de är torra, alltså såhär, fast jag känner inte att de är torra, men alltså du förstår, ja. Den looken typ, att det har varit så mycket salt typ på läpparna. Och hjälper de är röda nu. Jätteröda. Ja, jag känner mig nöjd att jag har en läppfärg i alla fall. Jag tror de börjar bli lite större. Det är placebo. Jo, Ida. Jo, nu ja. Det syns ju inte det. Det är bara neutral. Ja, det syns ju inte när jag garvar så mycket. Hur lång tid har det gått? 3,5 minuter. Hur lång tid har det gått? 5 minuter. Jo! Men känns det någonting? Det bränns ju typ. Okej, nu har det gått 12 minuter. Och alltså så här, det har absolut hänt någonting. Det har det. Och
Och nu har så här smärtan avtagit. Så att jag typ tänker att ska vi lägga på ett till lager? Nej men kolla, min hand. Den är röd. Det är typ så här lite knotter där. Är det? Ja, kolla, ser du inte? Ja, det är det. Alltså det är fortfarande lite så här tingle, alltså så här. Just för att ni la ju till lager så. Nu har det gått en halvtimme och jag tänker typ att det börjar närma sig slutet på den här videon. För att grejen med det här, det är att man ska använda det morgon och kväll och liksom under en längre period. Och då är tanken att det successivt ska bli större läppar typ. Så att så som det är nu, alltså det kommer inte hända mer än det här nu. Utan då måste jag liksom använda det under en längre period som sagt. Men absolut, det har blivit en skillnad. Läpparna är större, det är mer färg och det är glans. Och det är härligt liksom, så jag klagar inte, jag är nöjd faktiskt. Så jag kommer ärligt talat fortsätta använda den här produkten. Så får jag liksom se ifall det sker någonting mer än så. Jag ska zooma in en gång till så ni får se hur det ser ut nu. Jag tycker det blir bra. Jag orkar inte mer. Oh, märks detta att det andra video spelar in idag? Ja. Jag fick svar från Carl nu. Jag tänkte ta avslut den här videon nu. Jag kommer som sagt fortsätta använda det här så får vi se vad som händer. Men so far so good, I approve. Och jag minns inte så mycket den kostar. Typ 250 spänn kanske, jag vet inte. Billigare än injections. Injection. Ja, jag hoppas att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!